Ja, välkomna ska ni vara till Gelleråsen utanför Karlskoga och kanonloppet 2016. Här ska vi nu bjuda er på ett sammandrag ifrån sportvagnsmästerskapets olika klasser. Och vi ser den här nu att Roadsport AB börjar linea upp till start i det första hitet. Och här ser vi nu att de rullar fram och vi släcker lamporna precis i denna stund då, där vi ser att Magnus Mårtensson var uppe i pool tillsammans med Henrik Månsson, Anders Edlund och Tony Berggren i det första leden där. Men här ser vi nu att det är faktiskt Edlund som är snabbast iväg och leder före den nattsvarta korvetten som körs av Tony Berggren, snabb korvettförare. Här i Roadsport-gänget där bakom fightas de nu också. Sida vid sida där Henrik Månsson i den gula Westfield och sen också även det är Mårtensson som är där faktiskt nu som tappat upp i toppen. Start med 15 här i en MK Indy. Sida vid sida med Henrik Månsson ser vi dem nu ut på start och målrakan ner mot Trösen. Jag går fortfarande korrekt för den Tony Berggren. Tony som också fightas lite inbördes i klassen mot de andra som åker korvett. Här ser vi nu att Tony tar sig förbi. Uppe nu på andelplatsen. Jag tycker att det är problem bakifrån. För det är väl Mårtensson som blir stående vid bankanten. Såg inte riktigt vad som hände innan, men hoppas han kommer tillbaka i alla fall. Här ser vi nu att de är uppe och fightas då. Återigen sida vid sida. Det är Henrik Månsson i den gula nu. Fortfarande mot Tony Berggren, men korvetten är betydligt snabbare ut på start och mål. Och ner mot Trösen återigen, men Månsson ger sig inte så lätt. Han biter ifrån rejält på insidan och ska väl kunna ge honom en ordentlig match. Men ledaren Anders Edlund i en Westfield ser vi länge fram där. Är svår att hänga med just nu faktiskt. Vi ser om någon kanske kan ge en match lite längre fram. Men kolla in nu. Henrik Månsson återigen förbi Tony Berggren. Där bakom ser vi nu Lars McLean här nu i sin halvtidlig special. Där bakom är det Velle Mårtensson som är på väg tillbaka i fältet. Kul att se. Jag försöker bromsa sent ner mot Rösen återigen, men det är McLean som är före på insidan. Roadsport i gänget bjuder på en härlig show. En bra klass också att börja köra racing om man är så intresserad. Det är ju tänkt så att man ska kunna använda den här bilen till vardagligt bruk också på veckan och sen på helgerna kunna racea här på banorna. Och riktigt bra inställningsklass faktiskt från som vill hålla på med racing. Här ser vi nu fortfarande fighten om andra platsen är väl då Tony Berggren för Henrik Månsson. Men bakom ser vi också att det börjar hitta till lite mellan Lars McLean och även Mårtensson som är på väg upp igen. Sen ser vi, det är väl Lars McLean som har blivit stående vid bankanten. Någonting har hänt för hans del. Vi ser om han kommer tillbaka också. Brukar väl inte vara några större problem, hoppas vi. Här ser vi Tony Berggren passerar. Varvar också förare längre bak i fältet. Även Lars McLean passerar några korvettförare längre bak i fältet. Får se sig besegrade av den snabbe Lars då i sin halvtidlig special. Riktigt duktig på ratten den här bilen. Han har varit med många år i Roadsport-gänget. Vi ska se här bakom vad som händer också. Nej, inga förändringar in på målsnöret. Anders Edlund vinner och vi tar väl och snackar lite med Anders efter segern. Anders Edlund, jag kommer från Höllviken i Skåne. Ja, det fortsätter ju segersviten här, känns det som. Ja, det var en bra start på helgen. Jag var nästan lite överraskad att greja första platsen idag, det måste jag säga. Men mina två huvudkonkurrenter, Henrik och Magnus, hade ju problem med bilarna så att jag fick lite gratis. Var väl tvåa in i första kurvan där och från var det tredje position och sen så lyckades jag ta mig förbi Morty då, som var etta i AS när han bromsade på sig lite där. Och sen efter det så låg de och fightas bakom och då fick jag lite lucka där och en lite lugnare race. Och det kändes ganska enkelt faktiskt, även om jag ju inte fick slå av direkt. Men ja, vi hade en rolig fight med Tony där borta. Men jag var lite exalterad uppe i AS och jag slog i växeln och den har hakat fast. Så den har hakat fast i ett friläge helt enkelt. Så jag trodde först jag hade bombat lådan. Men nu har vi lyckats slå löst den, så nu tror jag det funkar igen. Okej. Så att du på startlinjen imorgon igen? Hoppas det. Vi ska skruva tillbaka allting och så köra lite i depån och kolla så växlarna går i. Så då blir det start imorgon igen. Ja, vi hoppas att Henrik Månsson får den på sin maskin där till race 2. Men under tiden så kollar vi in det första då hitet i Roadsport C. Där vi har framförallt flera bilar i
som åker, eller flera förare ska vi säga, som åker Mazda MX-5. Men en förare har faktiskt vågat ställa upp här nu med en Mazda RX-7. Det är han som tar starten, 71-an Rickard Niva från Luleå. Vi ska se här bakom också vad som händer. Det är tätt i alla fall. Närmare 20 bilar till start och som sagt, majoriteten åker ju Mazda MX-5. Där bakom ser vi Erik Blixt, Filip Karlsson finns med långt upp i fältet tillsammans med Niklas Kristiansson, Anders Treff lika så. Och även Björn Niklasen såg vi där skymta längre bak i fältet. Men där ser vi ledaren Rickard Niva. RX-7an som sagt leder ut på start och mål. Första varvet här ser vi också, det är väl Erik Blixt som hänger på den röda här bakom. Jajamensan i matrösen. Sen ser vi också förarna bakom, Niklas Kristiansson skymtade där som sagt. Och även Kristoffer Wern i en hård fight med startnummer 80. Björn Niklasson här i den vit-orangea mastan. Vi ser också det bakom i 77an möjligtvis. Johan Hedström och även 65an Ulf Wernberg som finns med lite längre upp nu. Börjar plocka bil efter bil. Även Anders Träff 82an ser vi här. På väg ut ett nytt varv, men fortfarande härlig fight mellan starten med 90 här. Kristoffer Wern, en orangefärgade här nu, försöker på insidan ta sig förbi och lyckas faktiskt upp. Sjätteplatsen är stor om där mellan Niklasson och Wern. Vi ska se här, har vi 71 i alla fall, ledningen för Rickard Niva. Inga konstigheter alls för hans del. Har också mycket körning under helgen. Dubblerar i två klasser faktiskt. Här ser vi, det är väl 82an Anders Träff som passerar. Det är 77an i Hedström tror. Och där bakom hänger resten av gänget på. Här ser vi också fighten som sagt mellan Niklasson och Wern. Men här 89an i Erik Blixt. Det försöker allt vad han bara orkar att hänga med ledaren Rickard Niva. Ska se hur långt det räcker. Här ser vi Kristiansson och i fight där bakom ska vi se om han kan behålla sin fjärde plats är det väl nu som han fightas för där bakom. Och sen kommer Träff såg vi också. Man ser Niklas som får åka lite defensivt på baksidan, men ut på start och mål kanske han har lite bättre krut i maskin då. Försöker på insidan i alla fall. Bromsa sent. Går det hela vägen tror jag. Nej, det gör det faktiskt inte. Tar det i lite väl hårt och kommer långt ut i bankanten och där går det inte att hålla placeringen och då kommer Kristiansson förbi återigen. Men här ser vi är det Hedström som får fightas nu och så är vi väl mot Ulf Wernberg som bromsar sent där. Försöker på insidan där och tar sig förbi. Ja, håller i alla fall Ulf Wernberg sin position i fältet. Här ser vi Niklas Kristiansson ut på nytt varv. Har fjärde platsen här nu. Här kommer återigen fighten också om ska bakom 65 om Ulf Wernberg strax före här nu. Ska vi se på ytterspår för att se om man kan ta in i nästa. Nej, då håller han faktiskt förarna bakom sig och det är svårt där. Det är 74an faktiskt som ligger framför Jonas Kristensen. Startar med 90 strax framför fortfarande. Kristoffer Wern, Björn Niklasson strax där bakom. Vi ser om han får en sista möjlighet här sen innan vi har flaggat av. Men just nu är det faktiskt varvningen på gång också. Förarna längre bak får se sig besegrade och får gå åt sidan lite snyggt där. Kommer Niklasson, får han en chans på insidan? Nej, vågar inte riktigt sticka in fronten, men vi ska om det kommer ett nytt läge. Det går ju fort där ner mot Rösen och upp mot Ejes går de här också. Och genom hårnålen här nu, det är fortfarande Wern, den orangea, helorangea bilen faktiskt före just nu. Och den vit-orangea är det ju Björn Niklasson som ligger bakom med hack i häl och jagar hela tiden här nu. Vi ska se 52an ser vi också passerar på nytt varv, men vi kollar in fighten här nu om vi får några förändringar. Fortfarande upp mot Ejes har vi Niklas som får göra och så tappar han bilen ut bankanten där. Aj, riktigt illa för hans del. Ska vi se om han kommer tillbaka här möjligtvis. Fortfarande Wern på bettet här nu. Men det kommer väl ett nytt läge för Niklas om på insidan. Men då är det Wern som har in i depåsvängen här sista nu. Ska vi se om han håller faktiskt Niklas om bakom sig. Ner mot Rösen återigen. Inga bilar som de tvingas att varva just nu i alla fall, så det är fritt spår. Vi ska se om han kan hålla detta nu, Niklasson. Wern är som en igel där bakom hela tiden. Man laddar han friskt här nu, varv efter varv. I
avslutningen. Ska vi se, det börjar gå brett som sagt på sina ställen för Niklasson. Den hänger på hela tiden. Nu kommer målflaggen ut också. Och det är Rickard Niva som vinner för Erik Blixt och Filip Karlsson är på en tredje plats. Men vi ska se vad som händer emellan Niklasson och Wern i alla fall. Och det tappar han återigen bilen. Och så kommer han långt ut i sandfållan. Niklasson, jag hann inte se där riktigt om de var ihop. Wern och Niklasson in, på mål, in mot målflaggen. Men han tappar i alla fall rejält där på slutet. Niklasson, han kommer i alla fall in över mål. Flaggan där med en ordentligt rykande MX5a. Det är kul att se i alla fall att han kan ta målflagg. Men han får vika av här på slutet för att inte riskera allt för mycket på maskinen. Men i alla fall, Rickard Niva vinner för Erik Blixt och Filip Karlsson. Vi tar väl oss ner till depån och snackar lite med segraren här. Ja, jag heter Rickard Niva och jag kommer ifrån Luleå i norra Sverige. Så det är en liten bit hit. Ja, det måste jag säga. Du har, hur långt tar du hit? Ja, hit är det, det är ju hemmabanan med 99 mil. De andra är ju då över 100 mil, hur man än gör. Så att det får man väl kalla det hemmabana då på 99 mil. Ja. Bilen i sig är en Mazda RX-7a. Det innebär att det är en sportvagn som har vankelmotor i sig standard. Så att det här är en rotationsmotor, inga kolvar och annat onödigt. Utan det är tre rörliga delar. Så det är tre saker som kan gå fel. Det är ju mer än en, så det kan ju hända saker. Den motorn i sig är från 1976 på 115 hästkrafter. Och med lite tuning och annat sånt där så kan man nog få upp en drygt en 130, kanske 135 hästkrafter. Det ser ju jättebra ut här bakom. Du måste ju berätta om dagen här. Ja, det har gått riktigt bra. På förmiddagen så hade vi ju kval i klasserna då, Road Sport C som jag kör med i normalt. Och det gick bra. Det blev pole position med snabbaste tid. Och då var det ju skyndsamt att vara med även i Roadsport B-kvalet och det gick jättebra. Det blev pole position med snabbaste tid där också. Så att det blev vinst i Roadsport B och det blev vinst i Roadsport C. Så det blev en stint på drygt 40 minuter i bilen. För det var ju ingen paus emellan de olika klasserna utan det var bara sitta kvar och fylla på lite bränsle. Så tankar man nu lite vatten själv. Ja, kul att se att Rickard Niva bjuder på show här under sportvagnshelgen. Fast han har långt att åka till i princip varje tävling som man sa här. Men nu kollar vi starten i första hitet för Klubbman. Och där åker vi med faktiskt Magnus Andersson som fightas med 71-an Stefan Mum. Ser Magnus han bromsa sent mot trösen också. Ja, får se, det är väl Stefan som har innespår. Jajamensan. Går tätt i sida där. Han visar respekt för andra och lämnar plats. Snyggt. Gentlemanna med sitt kört här och så ser vi bakom vad som händer. Vi har ju Peter Öfman också med, även Bjarne Mum och Lars Rosenblad ser vi här nu skymtar och även 99an Monica Arvidsson som bara är 15 år faktiskt då med och bjuder på show här i Klubbman-gänget. Kul att se, vi ska se här nu hur det går för Magnus då som vi åker med här lite in starten här och så ser vi att resten av gänget hänger på, snyggt och väl samlat. Mot honom har vi nu Magnus efter Stefan Mum. Denna trevliga sportvagnsklass. Vi ser också här, det var väl 65-man där, Peter Öfman. Samtliga var uppe i toppen nu och Mallock. Vi ser också där bakom som sagt 63-an Lars Orsmål i Phantom. Här ser vi nu, det blir lite väl tätt mellan Magnus Andersson och Stefan Mum. Stängde väl lite där på insidan för Stefan där, men det fanns inte plats. Så då krokar de ihop faktiskt där och han blev väl stående vid bankanten där. Jag kan inte se om han kommer ut igen, Stefan Mum. Aj, tråkigt givetvis den här härliga starten vi fick i Klubbman-gänget. Men vi ska se här, han kanske får lite motstånd i alla fall, ledaren där. Magnus Andersson och kommer Bjarne Mum bakom och även Peter Öfman finns med uppe i topp tre. Kolla här, Magnus snygg stilstudio när vi åker med som sagt på baksidan lite grann här. Går riktigt snabbt även i de lite mer kurviga partierna. Typ bra väghållning i de här maskinerna. Vi ser en ny förare som får problem. Är det möjligtvis Stefan som varit ute och försökt? Ja, får i alla fall vika av. Vi ser i alla fall att Bjarne Mum hänger ju fortfarande med på andra platsen. Här ser vi 99an genom AS, Monica Arvidsson. Magnus rattar på riktigt bra här ut på ett nytt varv i sin Mallock. Inga konstigheter alls. Vi ska se vad som händer bakom också. Vi har ju Rosenblad, Lars 63 som hade lite tuffare motstånd
mot sina konkurrenter. Här ser vi honom just nu genom IS faktiskt, och det är ju 65-man Peter Öfverman bakom den orangefärgade som hänger på riktigt snyggt. Så vi ser, det kan bli en hellfight de här två då. Det är ju tredje platsen det gäller då. Här i det första heatet för deras del ser vi även att 99 Monica Arvidsson i den svart-röda maskinen bakom där, som börjar faktiskt knappa in här nu varv efter varv när de börjar fightas om sista pallplatsen. Tappar de ju givetvis värdefull fart, de här grabbarna, och då kan ju Monica ta möjligheterna och kanske komma i fatt lite mer. Ja, vi ska se här vad som händer. Monica närmar sig som sagt hela tiden, kan bli en riktigt intressant avslutning här i klubban. Men Lars Rosenblad strax, ja, fortfarande framför, men det är men Nudden Apple faktiskt, han håller Peter bakom sig. Kommer lite långt ut där också, men fortfarande oförändrat. Men här kommer i alla fall attacken från Peter Öfverman och tar sig förbi Lars Rosenblad. Ska se om Monica också kan hänga på här bakom. Debutanten i klassen. Ja, riktigt bra. Nu börjar det bli tätt här nu om tredjeplatsen. Monica som sagt finns med hela tiden och visar sig nu ifall någonting ska hända där framför, och kanske finns en möjlighet att ta sig förbi när de fortsätter att fight. Så jag tror inte att Lars Rosenblad har gett upp den där tredjeplatsen än. Peter Öfverman strax framför. Vi ska se här nu, kommer kanske attacker från Monica. Ner mot trösen har vi dem sida vid sida. Monica på ytterspår, det är svårt att ta sig förbi där nere just nu i alla fall. Men kommer nog givetvis fler lägen framöver. Visar ingen större respekt för de här lite mer rutinerade förarna. Det är kul att se att de bjuder på bra motstånd. Lite tunt startfält som sagt här i klubban under kanonloppet, men bra fight bjuder de på. Ingen snack om det. Vi kollar bakom här också. Vi ser i alla fall att det är Magnus Andersson som leder före Bjarne Mum just nu. Och det är Peter Öfverman här framför som just nu har tredje platsen, tycks jag se. Lars Rosenblad i fight med fortfarande 99 Monica Arvidsson här. Upp mot hårnollen har vi en mål igen. Kanske Monica försöker sticka in nosen här. Nej, i hårnollen. Det är inte den här gången i alla fall, men det kommer givetvis fler chanser. Tror jag absolut. Lars Rosenblad i sin Phantom från nu, och han kommer lite långt ut där också, men det kanske finns läge för Monica. Nej. Fortfarande oförändrat. Upp mot Eje så har vi dem på nytt. Så ser vi att ledaren här, Magnus Andersson, kommer ut för Bjarne Mum. Såg vi där bakom också. Här ser vi i alla fall fighten mellan 63-ande Lars Rosenblad och Monica Arvidsson. Ska Monica våga ge sig på ett försök kanske? Ja, här kommer i alla fall både Magnus ledaren och Bjarne Mum på andra platsen. Så ska vi se, här börjar ju nu få lite lucka faktiskt. Då är Peter Öfverman som har tredje platsen. Kan ju passa på att dra ifrån lite grann när Monica ger Lars en härlig fight här nu. Ska vi se hur det slutar. Om hon kanske kan våga bromsa sent här. Nej, Lars stänger på insidan. Det finns inte en chans för Monica att ta sig förbi där uppe. Det ska vi se genom IS. Återigen har vi Lars framför. Och det kommer också målflaggen ut. Nej, blir det inga förändringar. Magnus vinner faktiskt. För Bjarne Mum och Peter Öfverman som kommer in här. Du ser en helt orangefärgade klubbman Racer. Vi ser också här på slutet. Ja, Stefan Mum och Mats Lundqvist tvingades bryt. Men vi snackar väl lite med Magnus där som vann, vad som hände där i incidenten med Stefan Mum. Berätta, du vann här då? Ja, det gick jättebra. Det känns skönt. Det är roligare att vinna än att förlora. Det var tätt, jag låg i första startled och låg bredvid Stefan Mum som hade pool. Och vi lämnade plats för varandra till sista kurvan ut på första varvet, då gick vi ihop lite grann och tyvärr så gick han av. Det är, om vi säger det, man har olika uppfattningar om det, men jag hävdar att han stängde dörren och då han lämnade inte plats, och då blir det så tyvärr. Måste ju fråga dig, hur länge har du hållit på med motorsport? Hela livet. Från det att far och farbror höll på i garaget till jag köpte första rallybilen när jag var 16 och kämpade med dålig ekonomi och så. Så ekonomin är fortfarande faktor, men det är lättare när man är 54 år och barnen flyttar hemifrån. Då är det mycket lättare. Och så har jag två jättebra killar, Gert och Thomas, som hjälper mig att skruva och tycker det är jätteroligt.
Ja, Magnus får ta lite nya tåg här till det andra hit senare. Nu ska vi ge plats för de riktigt modifierade maskinerna i Modsport. Här har vi riktigt, riktigt härligt V8-möller från förarna längst fram i ledet. Och här ser vi också att korvettföraren Jonas Jansson får ett kast på sin maskin och kommer långt ut, men han tappar nog placeringen faktiskt. Jon Armskog kommer förbi. Jag ser vi i alla fall ledaren som gör en bra start och brukar också vara uppe i toppen. Mattias Andersson i en Porsche 928 där bakom Jon Armskog. Vi ser Jonas Jansson korvett. Vi hade också ett härligt gäng av förare längre bak. Det är ju indelat i tre klasser här i Motorsport. Här ser vi också Bo Johansson i sin Chevron GR8. Och ser vi en förare som tvingas bryta tidigt i racet. 88 Fredrik Olsson i sin Ginatta G20. Men då kommer vi med Bo Johansson i sin Chevron. Jagar Anders Davidsson i sin Lotus Exige. Här ser vi också förarna i Motorsport klass 3. Det var ju Roger Fredriksson och även Kent Heijel. Flera förare ifrån Rollsport C brukar ju hoppa in i Motorsport klass 3 här också och få lite extra körning. Det är kul att se. Här ser vi ifall ledaren fortfarande laddar på friskt. Det finns inte en chans just nu för Johan Almskog i BMW på andra platsen att hänga med i Mattias tempo, men de gör så gott de kan. Mattias upp mot Ejes just nu i sin riktigt fräcka Porsche. Här ser vi i alla fall Jonas Jansson. Lite miss i starten, men han börjar nu äta sig upp genom fältet. Då ser vi 47an här i den gula Chevron. Bo Johansson jagar Lotusföraren framför också. Det är ju Anders Davidsson. Flera av de här Lotusförarna har ju också varit med och kört i Swedish GT, så att mycket körning för deras del också under helgen. Här har vi gänget väl samlat in med hålen, men vi ser om Bo får något lite mer att ge kanske och hänga med Davidsson här. Riktigt snabb på start och målraken i alla fall. Där kan han inte matcha Davidsson. Bo Johansson får det istället ta chansen på baksidan i de lite mer kurviga partierna. Här ser vi, det är väl 77an Johan Hedström i sin Mazda MX-5 som kämpar på i klass 3. Här ser vi fortfarande fighten som vi följer. Davidsson mot Johansson. Ska vi se om han får ett läge kanske att smita förbi i sin fräcka Chevron. Det är ju lite go-kart-känsla faktiskt i den här bilen när vi åker med ut på långa rakan igen då. Här ser vi också 38 Lennart Persson i sin Mazda RX8. Så har vi även 55an Niklas Falk i sin MX5 Cabbe. Också faktiskt med i klass 3. 48an Mattias Andersson i sin härligt vita Porsche i alla fall. Riktigt, riktigt snabb och en riktigt välbyggd maskin ska vi också säga, så att det är mycket att matcha den här grabben Mattias där som tälar för Gröndals motorklubb. Här ser vi också, det är väl 199an Niklas Mortensson, också snabb i en Porsche 944 Turbo. Ser vi även 82an Anders Träff. Vi såg även där 52an tidigare Daniel Palma också i en Lotus Exige. Här ser vi också fighten mellan Bo fortfarande. Försöker att matcha Davidsson. Ja, det är som sagt på ställen där det går rakt fram så är han snabbast Anders Davidsson i sin Lotus. Bo Johansson ger sig inte och kommer väl stressa på ganska bra här in på avslutningen tror jag också. Här ser vi Ekvall i sin härligt modifierade Ginatta G20. Har gått upp till Motorsport i år. Här ser vi i alla fall, det är Bo uppe nu i bakvingen på Davidsson. Kanske finns ett läge då här nu. Genom depåsvängen kommer han långt ut Bo för att ta lite ny fart ner mot Trösen, kanske möjligtvis kan bromsa sig förbi. Men vi ser själva här att Davidsson är ruggigt snabb ut på rakan. Det finns inte en chans för Bo att kunna ta sig förbi där nere. Där ser vi Mattias i ledning. Varvar Persson i sin RX8. Ju nästan som att få möta faktiskt för Mattias där. Inget att sätta emot där, men ser vi nu Jonas Jansson i den vita korvetten plockar bil efter bil och är det väl sugen på att ta några placeringar kanske här i Motorsport klass 1 efter Mattias Andersson, för det finns inte en chans att ta sig förbi just nu. Men det kommer ett attackläge från Bo då, upp sida vid sida med Davidsson och bromsar den sent. Där faller han faktiskt på eget grepp. Johansson kommer ut i gräset och det finns inga möjligheter att plocka några placeringar. Aj, snyggt försök i alla fall för Johansson, men det gick inte den här gången. Det är då Davidsson som kan
andas ut lite grann när han inte har den gula bilen i backspegeln hela tiden. Ska vi se, han kanske kan komma tillbaka här lite senare. Bo Johansson, vi ser i alla fall stillestudio i alla fall för Mattias Andersson i ledningen. Ingen konstigheter alls där framme. Niklas Mårtensson också fightas på. Här ser vi fight nu om andra platsen. Nu har han kommit i kapp faktiskt. Det är Johan Armskog som får trampa på ordentligt om man ska hålla Jonas Jansson bakom sig i den snabba korvetten. Nu försöker han, får han stänga lite faktiskt. Nu får han börja åka defensivt Armskog om man ska ta detta nu. Kniv på andra platsen. Här ser vi, det är väl Fredrik Ström i BMW som får kolla lite bakåt också. Johansson på väg upp genom fältet för missen där tidigare. Ja, tar sig snyggt förbi på insidan. Inga konstigheter alls. Här ser vi i alla fall nu Johan Armskog, BMW. Mot Jonas Jansson, Corvette. Det är ju riktigt mycket pulver i korvetten som sagt. Och jag försöker han ta sig förbi. Och på insidan kommer långt ut faktiskt. Och tappar lite grepp där. Så att då kommer Johan på inspår igen. Och det kan man inte sätta emot någonting. Jonas, men det kommer givetvis nya lägen framöver. Det ser vi Robert Fredriksson i en Porsche 944. Jagas av Kent Hegel och även det var Andreas Ekvall efter den. Jajamensan, den gula Ginetta G20. Men här ser vi fortfarande fighten mellan Armskog och Jansson. Ska vi se, ja, lite varvningar också framåt här. Kommer på innerspår och nu ligger den betydligt närmare Jonas Jansson. Men då stänger Johan på insidan. Ska vi se om man kan matcha upp mot S-et här alldeles strax. Nej, det är fortfarande BMW-föraren som är före, Johan Armskog. Jonas Jansson kanske kan få ett sista läge här innan vi flaggar av. Ska vi... Ekvall också där bakom nya lägen. Då är han återigen uppe i fatt med Anders Davidsson. Men det blir inga förändringar faktiskt här i motorsportgängen. Mattias Andersson vinner klass 1 för Jon Armskog. Jonas Jansson i motorsport klass 2 vinner Bo Johansson och före Fredrik Ström. Och motorsport klass 3 Niklas Mårtensson vinner före Roger Fredriksson. Där samtliga åker ju Porsche. Häller bild över depåområdet här på Karlskoga motorstånden. När vi nu rullar ut för heat 2 i Roadsport A och B. Vi ska se här vad som händer. Vi saknar väl faktiskt Magnus Mårtensson tycktes jag se här i starten. Ja, ner mot Treåsson ser vi att Rickard Niva driftar lite grann med sin RX7. Och några fyra längre box också som har tvingats kasta in handduken. Men här ser vi i alla fall, det är väl Redlund som leder före Henrik Månsson. Vi hade ju Tony Bergen med i alla fall och här ser vi Rickard Niva. Lite taskig startfickan men börjar väl ta sig upp genom fältet. Lars McLean ser vi här genom depåsningen strax och även Triumph-föraren på väg upp genom fältet. Här ser vi fight mellan Månsson. Edlund är framme. Tony Berggren finns med i korvetten. Alltid stressar han förarna i Westfield. Bilarna framför, vi ska se vad som händer. Har vi i alla fall Rickard Niva. Ska vi se vad som händer framöver. Har vi också Gunnar Östlund i BMW M3 bakom. Den svarta kommer här. Rickard Niva, har vi koll på vad som händer. Ja, han börjar i alla fall närma sig fältet framåt. Rickard som även tävlar i Roadsport klass C. Som man nämnde tidigare så är han ju... riktigt taggad på att ta ett antal segrar här under helgen. Bara in och tanka snabbt här efter avslutat hit och sen ansluta till Roadsport C som sagt. Härefter ska vi se hur det slutar. Han börjar jaga på riktigt ordentligt. Ja, snyggt i alla fall. Triumph-föraren får jaga på ordentligt här nu. Ser vi Tony Berggren startar med ett i sin... nattsvarta korvett. Där framför har vi också oförändrat. Det är väl Edlund här nu. Jajamensan som kommer. Och så har vi Månsson där bakom. Sen Tony Berggren börjar jaga på ordentligt. Ska vi se, han är väl sugen att kunna ge Westfield-firarna en fight här nu. Och kanske ta en seger. Rickard Niva i alla fall fortfarande jagar på. Ska han ta... och säkra andra platsen eller får han en möjlighet att kanske ta
hand om segern återigen. Här ser vi lite Corvette Fighter i alla fall. Tony Berggren på väg och passerar. Här kommer Gunnar Östlund i fight ner mot Rösen. Sin BMW försöker hålla sin position i fältet. Han fortfarande Edlund i ledningen före Tony Berggren. Här ser vi nu om Rickard Nive kan få en chans kanske att ta sig förbi. Nej, inte. Gick inte den här gången faktiskt. Tony Berggren vinner faktiskt i sin Corvette. Överraskande. Han tar sig förbi Anders Edlund på slutet. Och i B-klassen vinner Max Lindblom. Han håller Rickard Niva också bakom sig för Anders Eriksson. Då laddar vi om kanonerna direkt då för Rollsport C. Och här ska vi se nu om Rickard Niva finns med. Det ska han ju vara uppe i toppen mot de andra MX5-förarna. Jag har varit inne och tankat och misstänker jag. Jajamensan, vi ser honom mitt i fältet nu, Rickard Niva. Men ska vi se, såg också där bakom faktiskt Frank Sten som har gjort comeback här i racing. Tävlat tidigare faktiskt, men nu är han med i Rollsport C-gänget. Kul att se. Här ser vi ett härligt gäng, närmare 20 bilar till start alltså i denna sevärda klass. Niklas Kristiansson öppnar riktigt bra. Ligger strax före Rickard Niva ser vi här nu. Ska vi se om vi har på tredjeplatsen eller Filip Karlsson möjligtvis igen då, eller har Niklasson kommit upp? Nej, han ligger lite längre bak faktiskt just nu. Men det kommer Erik Blixt i den röda ser vi. Fjärdeplatsen har han just nu. Samtliga tar sig snyggt och städat genom hålen här nu. Nu ser vi att ja, det är väl Niklas Kristiansson som får ge vika där faktiskt genom trösen. När förarna bakom stressar på ordentligt. Vi har också fältet bakom som börjar komma i kapp och rejält. Vem ser vi nu också? Plockar bil efter bil. Rickard Niva jagar på fortfarande. Här ser vi honom. Jajamensan, han är uppe i ledningen. När vi hoppar fram lite grann i fältet. Då har vi Blix där också med. Uppe i toppen. Nya försök får vi bakifrån också. Här ser vi Vän. Återigen nere. Erik Blix där på tredjeplatsen. Ska han ge för en sista chans nu att kunna ta sig förbi. Det är svårt att matcha med Rickard Niva som sagt. Han har ju riktigt bra fart i sin RX7. Men ska vi se, det är väl Anders Träff som får åka lite defensivt och stänga på insidan där för att inte släppa allt för många bilar förbi sig. Så vi även Hedström, Ulf Wernberg lika så. Lite längre bak, men här ser vi nu en härlig fight. Det är Träff som nu får åka stänga lite på insidan där i sin högerstyrda Mazda. Men Hedström 77an där ser vi bakom också hänger på riktigt bra. Men här kommer ledaren Rickard Niva vinner före Erik Blixt som tar sig förbi upp på andra platsen. Före Filip Karlsson, Niklas Kristiansson 4 och Thomas Thorén in som 5a. Då hoppar vi också vidare. Kollar in race 2 i Klubbman. Här ser vi redan en förare som får problem i under formationsvarvet. Var det möjligtvis 65an Peter Överman som sträckte upp handen i luften och signalerade till föraren att han har problem. Ja, vi ska se vad som händer i starten. I alla fall ser vi att det är en tillförare som laddar lite väl hårt ner i motrösen och blir stående vid bankanten. Hoppas han kommer iväg i alla fall så vi får några fler förare i fältet. Ja, kommer han i alla fall till slut uppe på banan i alla fall. Var det möjligtvis Stefan Mum som tog lite väl hårt starten. Jag ser i alla fall Magnus Andersson leder för det är väl Monica Arvidsson tycks jag se på andra platsen. Där är tredje ska det vara nu. Tredje platsen har vi också. Det är väl för Lars Rosenblad i sin Phantom på en fjärde där. Magnus ut på ny passering för 71 andra Stefan Lund som har andra platsen då. Och Björn Lund där bakom hade lite problem. Ligger på femte nu. Och så ser vi att det är två förare som flyger förbi kameran här nere mot Trösen. Var det möjligtvis ledaren där? Magnus Andersson. Ja. Tappar vi ytterligare två förare. Ja, det var nog faktiskt då. För vi ser här nu när han passerat att det är Monica Arvidsson som har tagit över ledningen.
Och det slutar faktiskt så, endast tre förare som tar sig i mål. Björn med mig på andra platsen och Lars Rosenblad på en tredje. Jättekul för Monica Arvidsson, men tråkig avslutning för resten av gänget. Under tiden som Carrera Cup-förarna linear upp här CV så släpper vi ut nästa gäng då. Det är ju Modsport och det är ju då också sista klassen här under sportvagnshelgen på Gelleråsen. Och vi ska se här nu om det blir ytterligare en seger för Mattias Andersson ifrån Gröndals motorklubb. Vi ser Jonas Jansson på andra platsen, Jon Almskog på tredje, Bo Johansson hade fjärdeplatsen där. Gjorde en bra start, håller Lotusförarna bakom sig här i inledningen i alla fall och ett härligt gäng av förare som följer efter. Ganska många också till start i Modsport klass 3. Men Mattias, snyggt och städat åker han genom trösen. Jonas Jansson bakom, Jon Almskog på tredje, Bo Johansson på en fjärde plats hänger på. Sen kommer det Fredrik Ström därefter och sen har vi Davidsson, Lotus och även Daniel Palma på en sjätte plats därefter. Så vi ser här hur ter sig också där bakom. Här ser vi Falk för nu. Olsson är väl därefter. Har vi även Anders Träff som också han dubblerar som flera andra MX5-förare här i Modsport. Men ska vi se. Ja. Hedström ger sig in till fighten så lätt mot Anders Träff. Sida vid sida kommer förbi. Jajamensan genom hårdalen. Snyggt. Resten av förarna i Modsport klass 1. Den snabbaste klassen här i sportvagnserien passerar ut på sista varvet och där kommer också målflaggen för Mattias Andersson som tar en dubbelseger för Jon Armskog, Jonas Jansson på tredje platsen i Modsport klass 1 och detta avslutar också denna fantastiska sportvagnshelg på Karlskoga Motorstadion. Jag hoppas att vi ses och hörs framöver, men glöm inte att kolla in nyheterna på hemsidan spvm.se. Tack för nu!